Hejsan och välkomna till Medieflash. Vi på Ali gymnasium har haft besök av ingen mindre än Ibrahim Baylan, före detta skolminister och nu vice ordförande i utbildningsutskottet. Det finns säkerligen muslimer som är farliga, på precis samma sätt som det finns norrmän som är farliga. Det finns säkert syrianer som inte är kloka i huvudet, på precis samma sätt som det finns finländare som inte är det. Därför att vi människor är sådana, det har inte med hud eller hårfärg eller religion att göra. Och därför så tycker jag i grund och botten att det är fel att dra alla över en samma kam. Och det tycker jag är en del av bekymret med hur Sverigedemokraterna resonerar. Men att de är ett riksdagsparti, det har svenska folket bestämt. Och det måste man ha respekt för i en demokrati. Han berättade varför han valde att bli skolminister. Sen så fick eleverna ställa frågor som hade förberett. Det lät så här. Vi skulle vilja göra om gymnasieskolan däremot. Vi tycker att det är rimligt att alla gymnasieutbildningar har en gemensam kunskapsbas. Att de ger allmän behörighet till högskolan. Därför att det är en idiotisk tanke som är dessutom väldigt verklighetsfrämmande. Att tro att när man är 15-16 år så ska man veta vad man exakt vad man vill göra hela livet. Tycker du att friskolor ska tillåtas att ta ut vinst om skolans elever uppnår kraven, alltså får betyg i alla ämnen? Alltså jag tycker att både kommunala och fristående huvudmän ska kunna ha vinst. Det som är bekymret tycker jag, det är när de här vinsterna försvinner som utdelningar. Alltså ägarna tar ut pengarna. Det var allt från Mediaflash. Vi ses!